Jonathan Dahlén, ruskigt skön gubbe och otrolig hockeyspelare. Jag säger Joel Persson. Jag gillar hans flow på isen. Dennis Rasmussen skulle jag vilja ha. Vi spelade ihop i Davos. Bra center, han gjorde mig otroligt bra också, så han skulle jag välja. Jag hade nog valt Linus Omark. Ja, men Joel Persson i Växjö kanske. Hardegård. Jag fortsätter på Skellefteå-spåret. Jag tror jag skulle värva ner Pudas. Linus Omark. Jag gillar Oskar Lindberg. Han har alla delarna på något vis. Spelar över hela isen. Har en stor skicklighet i powerplay och även i sitt passningsspel och kan göra mål också. Så att, det är väl en spetsspelare som alla lag skulle behöva. Det är alltid svårt att ta från något annat lag, men jag tycker vi har en bra trupp. Men säger väl Joel Persson, känns som har varit bra många år nu. Jesper Sellgren. Joel Persson. Joel Persson, Växjö.